När du skriver en roman så behöver du hitta levande och trovärdiga karaktärer. Hur gör du det? Häng med här så får du reda på det. Men innan dess, ta och prenumerera så missar du inte något avsnitt i den här serien. Nu kör vi! Det finns massor av teorier om hur man få fram en karaktär, hur man inventerar en karaktär. Man kan tänka på det yttre, man kan tänka på det inre, man kan tänka på vad som finns omkring, man kan göra research och så vidare. Men en sak som man ofta glömmer är att en karaktär är också vad den vill vara, inte bara vad den är. Vi människor är ju så att vi gärna ser upp till människor och att vi gärna vill spela upp en roll som vi kanske inte riktigt fyller. En roll som vi kanske inte riktigt är, men som vi strävar emot. Det kan vara kompensation till exempel. Att jag är inte så himla bra på matte, men jag låtsas vara bra på matte. Eller jag är ganska brutal, jag är lite psykopatisk, men jag låtsas vara snäll. Eller jag ser upp till superhjältar. Och jag vill någonstans ha några slags superhjälteattribut jag med. Det kan ju också bara handla om att jag ser upp till någon för att det är en mentor eller någon som är bra för mig. Det kan ju också vara så att jag som människa vill vara på ett sätt för att det imponerar på någon i min närhet. Jag kanske säger att jag är väldigt bra på växter och så köper jag en massa växter hem, men jag kan inte ta hand om dem. Det här är väldigt bra att inventera som romanförfattare. Alltså inventera dina karaktärer inte bara på vad de är utan för vad de vill vara, vad de vill framstå som. Många människor lyckas dupera andra genom att måla upp något som de vill vara. Den där människan framstår som väldigt trygg. Ja, han går med en sån här fin ullrock varje dag, portföljen ser blank ut. Han är säkert bra på sitt jobb. Ja, är han det? Eller spelar han upp den rollen bara? Vi kan ha målbilder som vi strävar mot som är alldeles för stora och ouppnåeliga. Som tär på sig gör att vi inte lyckas som människa. Men vi kan också ha målbilder som gör att vi kommer framåt. Det där är ditt jobb att fundera på när du inventerar din karaktär. Nu ska du få göra en övning som gör att du kommer ännu djupare. Här har jag skrivit början på en tanke, eller du kan kalla det för inre monolog. Bestäm vem den här människan vill vara och fortsätt på den här inre monologen. Ja, där fick du lite att fundera på och jag tror att det här kommer vara nyckel för dig när du ska skriva din roman. Det här kommer göra att några karaktärer helt plötsligt blir mycket mer levande. Lycka till med romanen!